fotbolls-VM startar om endast några timmar. Men för er som inte orkar vänta bjuder vi på en liten pre-match med Älvstrandes innebandy- och hockeyelever. Det står 1-1 i matcher och idag ska slaget om Älvstrand avgöras i form av en fotbollsmatch. Står det med Daniel Brokvist från innebandyn. Hur har ni förberett er inför matchen? Ja, vi har inte förberett oss jättemycket direkt. Vi har pratat att vi ska spela i matchen. Om det är så mycket mer än så här. 1-1 i matchen inför. Varför kommer det så 2-1 till er efter? Därför att vi... Ja, varför? Därför att vi är bättre att spela fotboll. Det var vad Daniel hade att säga. Nu ska vi höra en röst från hockeyn, Joel Hedegren här. Hur har ni förberett er för matchen? Jag har tränat nu i 3 veckor, varje hockeygym och kvällsträning, så det är rätt förberedda för det här. 1-1 i matchen inför. Varför kommer jag så 2-1 till er efter den här? Ja, vi kör ett tuffare spel och jag tror vi har tränat mycket mer än dem. Det blir sommarlov efter matchen. Tror du att det kan behövas för innebandylaget när ni är klara med dem? Ja, det tror jag. Tack så mycket. Ja. Nu står vi här med domaren, Marcus Pontusson. Vart sätter du ribban i den här matchen? Väldigt hög. Kommer det inte att bli mycket avblåsning från mig nu. Det är roligt när folk blir skadade, tycker jag. Så du tror på tufft spel alltså? Ja, jag tror det. Några bakfull, studentrevy igår. Ja, det kan bli några fräsch. Två fotor på fotled och sånt där, tycker jag. Men är inte du lite partisk som innebandyspelare? Nej, alltså jag vill se det skadas lite grann mycket som hockeyspelare har vi skadat. Så det, ja, jag är ganska neutral för det. Inga mutor så här inför? Faktiskt. Niklas ringde till mig igår och frågade om jag vill vara domer. Jag skulle få en kaffe och en snusdos. None offside kanske jag missar för innebandy. Ingen mer än så. Det låter fint. Mm. Tack så mycket. Varsågod. Det var som ni hörde ord och inga visor från några profiler inför matchen. Nu får vi se om de kunde leva upp till sina ord. Så här i VM-tider kanske några förväntade sig samba-fotboll. Men långa stunder såg det snarare ut som engelsk division 4-fotboll. Engagemanget och intensiteten var det dock inget fel på. En gång gick det till och med så hett till att domaren blåste straff till hockeyn. En svag straff av Josef Henriksson gjorde dock att ställningen 0-0 höll i sig. Efterhand blev spelet hårdare och tuffare och känslorna höll stundtals på att svälla över. Hockeyn var mest vana den typen av spel och kunde utnyttja detta genom att göra ett vackert 1-0-mål signerat Josef Henriksson med 5 sekunder kvar av första halvlek. Paus nu och jag står här med målvakten i hockeyn, Sebastian De Massa. Du har lite nollan i första, hur känns det? Känns bra. Jag har inte fått göra så jättemycket, inte så mycket räddningar. Jag har varit mest insparker och sånt där. Så att det kanske blir mer när vi leder med. Tror du att ni håller i det här i andra eller kommer det att bli högre press från innebandyn, tror du? Ja, det kommer att bli högre press tror jag från innebandyn, men vi kommer definitivt utöka ledningen och hålla lite. Och kommer du hålla nollan hela vägen? Ja, det är väl tanken. Ja. Det är inga problem. Okej, tack. Tack. Då har vi målskytten med oss härifrån första halvlek. Berätta lite kort om ditt mål. Ja, jag ser en bra löpning på kanten där. Bara sprang in i mitten och fick en perfekt på det där, bredsidan där. Det känns bra. Vi har fler mål från en sida nu i andra här, tror du? Jo då, det lär komma till. Tror jag. Så ni håller i och vinner? Ja, jag tror jag håller det här faktiskt. Det är ett mål till sen där det spikar. Med kaptenen innebandylaget här. Ni ligger under. Varför? Ja, vi har väl inte skjutit så mycket på mål och sånt. Så vi behöver få in mer bollar på mål och skjut mer. Så du tror att ni vann det här? Ja, det tror jag. Får vi se några mål från din sida då? Ja, jag får hoppas det. Ja, tack. Där hörde ni några tankar mitt i det brinnande infernot på fotbollsplanen vid Valhall. Andra akten bjöd på ännu mer hett spel med fina målchanser och ännu finare räddningar. Snart blev spelet dock hårt och grisigt igen och hockeyns Emil Nilsson tryckte in 2-0 på klassiskt ishockeymanér. Efter detta kunde inte innebandyn resa sig resultatmässigt, men en eller annan tryckare fick man ändå in. Jobbigt för innebandyn alltså, och coachen fick förstås stå med skämskudden och förklara sig. Står jag med förlorande lagets tränare
Varför blev det förlust idag? Ja, jag tycker det är ganska enkelt. Hockeykillarna visar vilja och de lägger ner sig hela matchen. Vi spelar körkat, vi är alldeles för rädda om fötterna och vi visar egentligen ingenting idag. Blir det någon bestraffning? Du låter lite arg. Nej, jag kan väl känna så här att för 95-ernas del så får de väl se det här som så värdig avslutning på gymnasiet de förtjänar. 96 och 97, det hoppas jag skärper till sig till nästa år, för de kommer nog få höra det här resten av sommaren. Så det blir en returmatch nästa år? Det räknar jag kallt med att det blir. Och då blir det ändring? Då blir det ändring. Ja, tack. Tack så mycket. Segern tog hockeyeleverna hem och därmed hela slaget. Och vi önskar er alla en trevlig sommar.